För att kunna mäta hur ett filter beter sig, eller en krets överhuvudtaget för olika frekvenser, så måste vi förstås först bygga upp kretsen. Och till det har jag här en kopplingsplatta, samma typ som vi har haft i laborationerna och som är väldigt vanliga nu för tiden att använda för prototyper. Och kom ihåg hur de var kopplade. Här kan vi se baksidan av en sån där vi ser de här metallklamrarna som motsvarar de här kolumnerna när kortet ligger så där, respektive rader om det ligger så här. Sen har vi de här längsgående helsträckade linjerna i blått och rött. Minus och plus är de märkta här på sidan och jag tänker precis använda minuslinjen här som min ground, som min 0 volt. Sen vill jag bygga upp ett filter med komponenter som är likt de som vi hade i labbet men inte exakt samma. Här har jag mina lådor med komponenter. Här är motstånd mellan 1000 ohm och 9000 ohm och 100 nanofarad till 999 nanofarad kondensatorer. Och jag tar ett motstånd på 1 kilo ohm, som vi har här. Och jag tar en kondensator på 470 nanofarad. Den ser ut så här. Och nu ska jag koppla kretsen precis enligt schemat som vi använde i laborationerna och i föreläsningen och lektioner. Det betyder att jag vill koppla upp kretsen så här. Där vi har vår ingångsspänning som vi lägger på den här sidan. Och här borta mäter vi utgångsspänningen. C och R. Har vi där. Så motståndet ska sitta så här. Kondensatorn så där. Kondensatorn är rätt så lång så jag måste sätta den så att det bara är ett hål kvar på varje sida. Gör jag så här. Sen använder jag en liten trådbygel för att ansluta den undersidan av kondensatorn till den blåa linjen här. Sen har vi vårt motstånd som vi kopplar mellan kondensatorns andra sida och en ledig nodpunkt här borta. Och så lägger jag på två sådana här trådbyglar här nere också så att det blir lite enklare att fästa mina prover senare. Sådär. Och sen ska vi ansluta en ingångssignal här. Vi ska mäta ingångssignalen här också med ett oscilloskopprova. Och vi ska mäta utgångssignalen här emellan. Där har vi vår utgångsnod mellan R och C. Alltså till exempel motstånds egna ben. Och här nere har vi som sagt ground. Jag har en kabel här som jag tänker använda för vår signalkälla. Det är lite annorlunda än vad vi hade på labbet också. Här har vi lika typer av sådana här krokar som kommer ut när jag trycker på knappen. Och den här ska alltså till funktionsgeneratorn sen. Och så har jag två stycken oscilloskopprova, exakt samma som vi hade i labbet. Och de tänker jag nu använda först med mitt analoga oscilloskop. Så vilken mätutrustning ska vi använda? Och då bläddrar vi upp här. Och så ser vi på hyllan har vi ett analogt oscilloskop. Ett Harmek HM605. Och en funktionsgenerator Escort IGC 2230. Funktionsgeneratorn funkar på samma sätt som funktionsgeneratorn som vi hade i labbet. Det betyder att vi har knappar för de här områden som går i dekadsteg. 1 Hz, 10 Hz, 100 Hz, 1000 Hz, 10 kHz, 100 kHz och 1 MHz. Här har vi finjustering av frekvensen mellan 2 gånger multiplikatorfaktorn och 0,2 gånger på den andra sidan. Så vi kan täcka hela området. Sen har vi olika andra knappar som vi inte bryr oss om. Här väljer jag ut sinus och här har vi utgången. Här är en viktig knapp för oss också, det är amplituden på hos signalen. Amplitude. Oscilloskopet har sina två ingångar här, tidsinställningen här uppe
och inställningen för vertikala delen för kanal 1 här och för kanal 2 där. Det första jag tänker göra nu är att testa och kalibrera mina oscilloskopprover. Och till det så ansluter jag den gulmärkta oscilloskopproven här till kanal nummer 1 och drar av hatten och använder mig av kalibreringssignalen som oscilloskopet har. Jag ställer proben i gånger 10-läget. Jag tänker mäta i gånger 10-läget idag. Jag vill se kanal 1 på mitt oscilloskop, betyder jag måste trycka ut den där knappen. Och så ser vi någonting. Vi ser att det inte står stilla. Det är på grund av att triggningen sker på kanal 2. Nu sker den på kanal 1. Men vi ser att det här är i alla fall ingen fyrkant. Och för att justera det så finns det på proben ett litet ratt, en kondensator, en variabel kondensator. Och genom att vrida på den där så kan jag ställa in så att oscilloskopet ser en samma fyrkant som faktiskt kommer ut här. Det kommer ut en snygg fyrkant och nu visar oscilloskopet en snygg fyrkant också. Det betyder att den här proben är anpassad till oscilloskopet och ja, kalibrerad. Jag gör samma sak med den blåmärkta proben här som jag stoppar in som kanal 2. Jag väljer kanal 2. Jag väljer att trigga från kanal 2. Och samma sak här. Gånger 10-läge. Av med hatten. Och samma sak här också. Inställningen är lite off. Så ni ser om jag kan gå åt det här läget eller åt det där läget. Men så här är det snyggt. Det är hur man finjusterar sina oscilloskopprover.